Det finns väldigt många fiffiga funktioner i Word som du kan ha nytta av när du ska skriva en lite längre text. Den här resursen är långt ifrån en heltäckande Word-resurs, utan jag kommer helt enkelt att visa lite olika funktioner som jag vet att studenter ofta frågar efter. Bland russinen i kakan finns till exempel hur man gör en automatisk innehållsförteckning och hur man får sidnumren att hamna precis på den sida där man vill att de ska vara. Jag kommer att tjata ganska mycket fram och tillbaka om min absoluta favoritknapp i Word. Bakvända P brukar jag kalla den för sådär lite kärleksfullt. Det är en knapp som visar alla de dolda tecknen och gör att du får mycket bättre kontroll på vad det är du sysslar med. Alla filmer i den här resursen är inspelade i Office 365 på en dator med Windows. Om du har Mac och har laddat ner Office 365 så kommer det att se nästan precis likadant ut. Men om du däremot har en äldre version av Word för Mac så blir det helt annorlunda. Om du har valt att jobba i Word online så kommer det också skilja sig ganska mycket och det är rätt mycket av det jag visar som saknas. Men det går alldeles utmärkt att göra så att du börjar jobba i Word online och sen laddar hem ditt arbete och fortsätter att jobba med det i nedladdad version. Lycka till med ditt skrivande!